Programmet presenteras i samarbete med Hallstahammars kommun och ICA Matkassen i Hallstahammar. Vi går ju här i ett naturreservat mitt i Hallstahammar. Berätta lite om det här området. Det här naturreservaten heter ju Sörkvarnsforsens naturreservat och det är ju Sörkvarnsforsen som kommer här nu på landet. Det här naturreservatet ligger precis som du sa mitt inne i Hallstahammar. Det är ett kommunalt reservat och det är inte 20 år gammalt ens. Det är en fantastisk tillgång. Bakom oss här så har vi faktiskt Hallstahammars ursprung. Alltså någon gång 1500, kanske ännu tidigare, så anlades den första kvarnen, eller där man utvann vattenkraft i Hallstahammar, här i forsen. Och utifrån det sen då, så har ju industrin byggts upp här och ja, samhället har utvecklats och liksom byggts på då, runt forssträckan. Det är ett jättefint område. Och en ny bro är det också. En alldeles ny bro är det. De sista bräderna la man här i förra veckan. Så att nu kan befolkningen ta sig över och besökarna ta sig över här nu då, till Pligholmen. Jättekul. Ja, det här är ju nytt. Är det någonting annat nytt som har hänt här under våren i Hallstahammar? Det händer ju saker hela tiden. Men det som var väldigt roligt det var att vi fick reda på en ny mätning här i måndags. Och det är alltså en mätning om hur våra medborgare tycker att det är att leva och bo i vår kommun. Och som naturligtvis är det vi jobbar för. Och vi ligger faktiskt på 11:e plats i landet när det gäller våra medborgare då, hur de tycker att de kan rekommendera andra att flytta hit. Så det var fantastiskt roligt. Vi fick också en väldigt fin placering när det gäller hur man upplever den kommunala servicen. Och där ligger vi på 58:e plats i landet utav 290 kommuner. Så det är vi glada med över. Sen får vi jobba vidare. Vi får ju aldrig luta oss tillbaka, men det känns bra så här långt. Har det varit några andra projekt så där under våren som har hänt? Vi håller på med ett jättestort projekt och det är ju att vi vill bygga ett nytt äldreboende i Hallstahammar. Vi ska bygga ett helt nytt äldreboende med 100 platser. Så nu drar vi igång det på allvar. Det kommer att fattas beslut här i maj nu om att nu kör vi igång för fullt. Det har ju varit mycket arbetsgrupper och massor med människor inblandade. Både personal och äldreorganisationer och så vidare. Så här, men nu trycker vi på startknappen, nu kör vi. Men sen kommer det ta ett par år naturligtvis innan det står färdigt. Men det är väl det största vi gör. En annan viktig och rolig sak som vi jobbar med, det är ju att vi har ju haft väldigt inflytt till kommunen. Men det här har gjort att vi har ju faktiskt nästan slut på hyreslägenheter. Så nu jobbar vi ju stenhårt för att faktiskt bygga nytt igen. Och det känns väldigt roligt. Och det är ju ett uppdrag då som vårt bostadsbolag får, Hallstahem. Men det är mycket jobb innan man kan börja bygga. Det är ju planläggning och såna här saker. Men vi jobbar för fullt med den frågan. Och det är för att få till fler lägenheter och fler bostäder. Mm. Vi kommer precis också från ett möte tillsammans med handlarna i Hallstahammar. För handlarna har ju verkligen mobiliserat. Under 2 år har de haft ett stort projekt. Och där man har jobbat för att vi som bor här ska handla i Hallstahammar lokalt. För vi vill ju ha ett levande centrum med mycket fina butiker och stort utbud naturligtvis. Och nu sitter kommunen med som adjungerad i den styrelsen. Och vi har lovat att vi under 3-årsperiod framåt då ska jobba ihop för att se hur kan vi utveckla centrum. Hur kan handeln bli ännu mer attraktiv för både invånare och besökare. Och hur kan då kommunen vara med och utforma samhället. Hur ska vi planera vårt centrum och ska vi göra förändringar och så. Så det känns också, det är så väldigt många som vill jobba ihop och det känns så jättekul. Nu är det ju påsk. Vad ska ni göra i påsk? Det är ju vackert väder så självklart ska vi ut och promenera. Och då har vi ett tips. Det var en kyckling som hette Gullefjen. Han skulle ge sig ut på promenad. I det här fina naturreservatet så finns det ju gångvägar som man ser tydligt. Men mitt tips det är att ta en liten stig och gärna ner mot vattnet. Här är det enormt vackert och det är upptrampade stigar. Man kommer fram lätt och den leder alltså ända ner till vattnet. Och nu när det är så mycket vatten så kommer man väldigt nära forsen och det här är riktigt mäktigt. Så det var det som var mitt tips. Ja, det är ju påsk nu, snart här. Hur firar ni påsk? Ja, med släkt och vänner. God mat ska det vara naturligtvis. Och trevligt sällskap.
Det är, alltså, påsken är ju härlig så här i vår tid nu med fåglar som kvittrar och grönt börjar bli ut. Och, ja, det känns ju som att det spritter i kroppen. Vad säger du? Ja, jag håller med Katarina. Jag har ungefär samma vanor som Katarina. Men jag lägger till också att jag tror att man kan väcka upp trädgården nu. Så nu ska det ut med grejer och grävas. Och det ska bli vackert väder, så jag tror man hinner med alltihop faktiskt. Är det något särskilt på bord, matbordet som man måste ha? Jag skulle säga lax. Ser du? Ja, det är väl lika. Det är ju sill och ägg och lax. Och de här fiskrätterna är väl kanske det som har fokus på påsken, det tycker jag. Sen ska det vara lite Jansson och köttbullar och korv och sånt där också. Har ni någon särskild tradition? Vi har en särskild tradition. Vi pickar ägg. Vi har äggtävling hos oss. Och jag tänkte att vi skulle prova lite nu. Nu ska ju helst äggen vara kokta. Och det är inte de här, utan de här är råa. Så nu får vi se om det går lika bra. Och de ska ju vara målade i olika färger naturligtvis. Fint omsorgsfullt gjorda. Man väljer sitt ägg, dekorerar det och sen går man till tävling. Ska ni börja tävla då? Och då gäller det alltså nu att få ett helt ägg kvar. Den som sitter med ett helt ägg som inte är spräckt, den är vinnaren. Och då utser vi väl årets påskkärring. Så nu får vi se, Karin, vem det blir av dig och mig. Yes! Och då fortsätter du och jag. Ska vi Nej. Ah, det var Karin. Och jag fick alltså inte bli påskkärring i den tävlingen, men roligt var det i alla fall. Och med det så avslutar vi detta påsksurr och önskar er en riktigt trevlig helg. Hej då.